orkar inte med henne längre. Vadå? Är hon inte tillräckligt snygg? Så där om jag ska vara ärlig. Hon är ju på mig som en trött spyfluga. Ja, det är inget kul. Trött. Vad är det där? Vad ska vi göra? Ingen bakväg. Han måste ut på framsidan. Hej. Jag jobbar på bingohallen, va? Ja. Ja, ja. Ja, jag har sett det där. Jag känner igen det. Ja. Nej, jag spelar inte bingo, vet du. Det är frugan som hänger där. Mm. Hon vinner jämnt, vet du. Jag får springa där och hämta henne stup i ett. Ja. Förra veckan var det storkovan riktigt, så du. Ja. Du trivs med det där? Ja, visst. Sitta där och skrika dina nummer. Ja. Men nu längtar jyckarna hem. Vi ses på hallen, hörru. Ja, ja. Anna. Hallå?
Hallå! Öppna då! Hallå! Öppna! Snälla, öppna dörren! Polisen? Släpp kniven, sa jag. Det var så här. Hon är död. Fast det är inte... Fattar inte? Släpp kniven, säger jag.